är lite olika från Iran och ja, Mellanöstern och Egypten och så en från Indien där med den här pojken som står vid Ganges. Men jag hade faktiskt en figur till med här, förstår du, som jag har klippt bort. Och det var egentligen den som var huvudpersonen då, som han stod här och liksom såg på mig då, vet du. Så det här skulle vara liksom i bakgrunden. Men han blev inte bra, så jag var tvungen att klippa bort honom. Okay. Så att säga att jag har gjort ett litet, sytt ihop det här lite grann. Så. Ja, det ser man. Det är din collage-teknik. Ja. Det blir nästan bättre ju krångligare det är på något sätt. Så, när inte allting går så där på löpande band eller vad ska jag säga, på, alltså att det fungerar så där jättebra, då det är bra när det hänger upp sig, tycker jag för min del. Endast en gång såg jag den man, mina ögon blev som förvända, så som vinden gångade han. Rask och orädd, säker att segra, han såg på mig och han log. Han såg min ros och log, sen han gångade mig förbi. Men han gångar mig förbi. Jag älskar att måla. Det är som alla problem försvinner och jag gör min grej. Flera timmar varje dag sitter 12-åriga Maximilian Svensson, eller Maxi som han kallas, vid sitt skrivbord och målar akvarell. Jag försöker måla hela tiden. Vad är svårast? Det är att hitta vad man ska måla. Alltså själva motivet? Ja, jag tycker det är väldigt svårt. Men just nu verkar du ju vara inne på båtar. Ja, jag vill bara träna in det så att jag kan det. Intresset för akvarellmåleri fick Maxi Svensson när han var 8 år och såg konstnären Lars Lerins tavlor. Och vad var det med hans målningar då som du tyckte var så bra? Nej, det är väl att han får det här djupet och ljuset och så. Maxi skickade en av sina bilder till Lars Lerin och fick svar. Tusen tack för underbart fin akvarell. Lycka till med konsten och livet. Wow. Kontakten resulterade i att Maxi Svenssons akvareller nu visas på Lars Lerins konsthall Sandgrund i Karlstad. Det var jättekul och helt overkligt att få ens möjligheten att få ställa ut där. Mm. Hur var det att träffa Lars Lerin? Det var faktiskt overkligt. Vad säger du om all den här uppmärksamheten då? Det är faktiskt kul. Det är faktiskt bara kul. Var det här din första björk? Ja. Och sen har du nu då förfinat björktekniken. Ja. Så den här gjorde jag för ungefär 4 dagar sedan. Tycker du att du har hittat din stil? Nej, inte än. Det tycker jag faktiskt inte. Men jag vill jättegärna. Och har du någon dröm? Ja, det är väl att komma in på en konsthögskola och bli heltidskonstnär, akvarellkonstnär. Det här är mitt rum. Det här är mina färger. Mina Lars Lerin-böcker. Och här är en bok som jag fick av pappa i England. Man kan se en massa tekniker och sånt. De här breda, de brukar jag använda till att göra himlar. De här brukar jag göra till att göra liksom lite bergaktigt och kanske vatten och mark och sånt. Men det här är gethår i alla fall, det vet jag. Den här tandborsten brukar jag ha till att göra träd med, liksom
fida ut saker med. Jag målar ungefär kanske varje dag när jag kommer från skolan. Målar jag hela tiden tills det blir mat och sen ska vi och sen ska vi äta och sen börja måla igen liksom. Man kan göra så mycket olika saker. Man kan, och det finns så många olika tekniker och sånt. Och det tycker jag är otroligt kul. Kolla på YouTube samtidigt på kanske Lars Lin eller något. Här är mina liksom idéer som jag har som jag vill måla av. Jag tänkte börja med den här sen efter den där. Jag har kanske typ, jag vet faktiskt inte, det är typ, jag har aldrig räknat om direkt, fast jag skulle nog säga över typ 300 i alla fall. Glad blir man när man är nöjd med sin tavla och man tycker att man inte målat för mycket på den och man tycker att det är riktigt bra helt enkelt och man har inte lagt ner för mycket tid på den. Alltså, jag brukar så här kisa med ögonen när jag gör en skiss och se hur mycket det som de vita partierna, de röda, och så ser jag liksom om ett fönster inte syns så väl, då gör den inte så väl. Så liksom om man kisar typ, då gör jag det som jag ser liksom. Ja, jag börjar liksom lägga grunden där på berget. Och jag börjar med skuggorna först, för det är, jag tycker det är enklare att se vad de har märkt ut någonstans. Det svåra är att liksom få med vattnet och alla de här strecken och det. Så jag försöker liksom få till det så gott det går.